Hej Freeride! Välkommen tillbaka, eller vi är välkomna tillbaka till Freeride. Ja. Long time no see, Julius och Björn är ute på testarturné. I år! I år så hade vi tänkt att prova Sverige. Och vad finns i Sverige? Tändalen bland annat, och dit är vi på väg. Vi har aldrig varit där, vilket är lite konstigt, för vi bor bara 3 timmar därifrån i Orsa. Och det ska bli intressant att se. Det är en svart prick på kartan. Än så länge är det snöigt och fint. Vi får se hur det är när vi kommer fram. Ett stund. Ja. Sa du ja? Mm. Välkomna till Tändalen! Nu är vi framme i Tändalen och nu ska vi åka skidor! Det är lite dåligt väder, men det finns ju skogsåkning och det har ju alltid varit ett bra alternativ i dåligt väder. Så jag tycker att vi kastar oss upp i backen direkt. Ja, vi klipper det nu. Ah? Det här är alltså Tändalens bästa guide, Rasmus, och skiduthyrare och marknadsgrej. Vad ska du göra? Hoppa här. Är det treebunk? Det är treebunk, så du bara sjunger om det. Oj, vad hände? Och dag 1 är slut här i Tändalen. Nu ska vi till vår lägenhet på lodgen och mysa. Pang boom, nu befinner vi oss i lägenheten. Björn har i vanlig ordning somnat. Och jag tänkte väcka honom. Björn! Oh shit. Vad har du i panna? Den här besten. Okej, nu ska vi kolla vad man kan göra för aktiviteter här på lodgen. Och sen ska vi äta middag. Och vi har 2 timmar på oss. Ja, nu blir det pigg och glad på pingisen! Vad hette du på din hotmail förut, Björn? pingis_king@hotmail.se. Fun fact är att Björn seriöst övervägde gå pingisgymnasie i Söderhamn. Ja, det är väl inte så konstigt. Men alla har vi väl våra drömmar. Och jag ville bli pingisproffs. Nu ska vi köra pingis. Det vi kan konstatera är att vi är skitdåliga på pingis. Men det måste ju finnas någon vi kan slå. Jag vet inte, några barn där borta. Vill ni spela pingis? Ja. Ja, då får ni möta mig. 1-0 till mig. Yes! Björn vann igen. Ja, jag vann igen. 5-0 till Björn. Pingis-kingen. Nu börjar självförtroendet jobbas upp lite grann. Kom igen. 10-0, matchboll. Du. Yes! 11-0. Okej, nu är det sista bollen vinner. Okej. Den som vinner här vinner allt. Nej! Jag förlorade. Yes!
Ja, det var en spännande match. Ja. Men nu är jag hungrig. Ja. Lågt blodsocker. Och det hade varit gött med någonting att äta. Våning 1. Det är där det händer. Restaurang. Ta oss dit. Okej, paus bara. Vi skiter i restaurangen ett tag. Vi står i hissen och ser en lockande skylt. Alltså, står det bastu och relax? 3, 2, 1. Relax! Nu är vi två varma och hungriga pojkar. Därför gör vi en sån här sorsande klassisk övergång till Skilodgen i Tänndalen. Vad har du på din tallrik, Björn? Jo, jag har Tänndalsburgaren och den ser sjukt bra ut. Jag har hela kvinnan. Dag 1 är det enda. Klockan är 23.16. Vi ska sova, för imorgon ska vi upp tidigt. Vad ska vi göra då, Björn? Jo, då blir det att ta oss upp på en av topparna här i närheten. Med stigudar, med turgrejer. Vi tar med oss en kaffetermos, lite mackor. Och så avnjuter vi det till soluppgången. Blir det fett eller? Det kommer bli jävligt mysigt, tror jag. Men bild i huvudet är väldigt mysigt. Ja, ni får avgöra själv helt enkelt. Klippen kommer väl nu? Nu? Where are we at? Varför är det så mörkt? Nu är vi vid foten av Svansjökläppen och det är så mörkt för att klockan är 07.42. Och ja, vi ska väl gå upp här, Rasmus. Ja, ja. Tänndalens bästa guide. Det ser ut som det spricker upp här bak. Ja, vi hoppas på bra snö och så att det spricker upp så vi ser någonting. Vad har du i ryggsäcken? Ja, frukost och kaffe. Har du kaffe också? Jajamän. Och vi har också kaffe. Det ser ut som det är på månen lite grann. Där, då är vi uppe på toppen. Och vad heter den, Björn? Den heter Svansjökläppen. Och här uppe så ska vi dricka en kaffekopp i den här koppen. Och sen så blir det lite åkning kanske. Ja, jag äter också. Det är frukost vi har med oss upp. Och dimman ligger nere i dalen och jag är riktigt, riktigt svag för det. Det är så jävla fint. Nej, men då ja, äter vi. Härligt. Nu kommer ju solen. Asmysigt ju. Titta. Ja, nu kommer solen. Ja. Här är Tänndalens bästa pistol. Här är Tänndalens bästa kaffe. Det som är så svårt nu, det är att när man går upp av egen maskin, då smakar liksom matsäcken bättre och utsikten är ännu lite finare när man skulle åkt lift. Men det är så jävla svårt att visa på film. För det här åket nu är ju egentligen inte så bra. Det är ganska hårt, inte så mycket snö, men man njuter ändå väldigt mycket av det. Och nu har jag ju sagt det i alla fall. Även om det kanske inte ser så härligt ut, så är det verkligen något helt annat när man går upp själv. Jag har en drönare här innanför jackan också, det gör inte saken lättare.
mjuka svängar. Verkligen. 3-4 mjuka sköna. Tjuhu! Ser lite bungee ut, Björn! Ja, Lucas Stål Madison! Magnus Granér, får se en Magnus Granér move då. Så. Vad gjorde du för? Slide. Svanen. Nej, men det är grind and slide. Grind and slide. Granérbjörn. Yeah, boy! Yeah, boy! En riktigt krispig dag här i Tänndalen. Det är lite nysnö, det är sol, det är vindstilla, det är pow! Och solen kommer. Vad gör du, Rasmus? Hej då, solen! Där! Det gick ju bra! Den här, framförallt, gick jag av. Får vi sätta tillbaks. Ska inte förstöra moder natur. Så, ja, det gick ju bra. Där någonstans. Nu sitter vi i bilen på väg från Tänndalen hem till Orsa igen efter 2 maxade dagar i Tänndalen. Ja, det känns som att vi har hunnit med precis allt som man kan göra i Tänndalen förutom skoteråkning. Mitt bästa minne från de här 2 dagarna kommer nog vara turen upp på Svansjökläppen i morses. Det var jävligt fint. Den var riktigt nice. Ja, och jag tycker att det är kul att det går att tura i en skidort söder om Hemavan, Åre och Riksgränsen. Att det finns någonting där det faktiskt är lite berg man kan gå ut. Det gör det verkligen. Men i liftsystemet så måste jag faktiskt hylla Trollska Fjällbjörkskogen som man kan åka off-pist emellan. Riktigt mysigt. Freeride Paradise heter det, långt ut Lukers left. Yes, och hur hittade vi dit? Jo, vi hade ju våran eminente guide med oss, Rasmus, som har koll på allt. Julius och Björn, tackar för sig och vi ses väl i nästa avsnitt.